Dag 5 på Hultas golfvecka och här står de. Det är de som ska börja Irish Greensome på första tee. Vi är två gånger Emil, Fredrik, Jack. Hur känns det? Det känns riktigt bra. Är formen bra? Formen är så där, men vi tillsammans är vi nog heta idag. Det låter bra. Absolut. Emil number 2. Ja, jag är defending champ idag så jag ska ju ta hem det. Såklart. Igen. Men jag har bytt ut min spelpartner. Men hoppas det funkar. Ja, det hoppas jag verkligen. Och så här har vi Fredrik och Jack, lite nervös va? Men du fixar detta, det är inga problem, slappna av bara. Du tar hand om honom. Jajamän, det gör, och Jack är i ankaret idag. Då så. Önskar vi er lycka till. Tack. Nu ska vi köra igång detta, varsågoda. Ja, här kommer resultaten från alltså dagens Olka Irish Greensome. Och de som vann alltså B-klass var alltså Krista Erngren och Cecilia Berg med 64 netto. Och A-klass det vanns av Kasper Kjellberg och Harald Eliasson med alltså 65 netto. Riktigt stort grattis till er bägge där. Och om ni hänger kvar i filmen här nu ska vi se en segerintervju med alla fyra. Samt ni ska se många bilder på alla andra som har vunnit pris under dagen. Det har varit en riktigt härlig dag här idag på Hulta. Och imorgon vi fortsätter med en dag till på golfveckan. Då är det Sturton i Sälen Scramble. Vi ses på klubben. Ja, det var dags igen. Winners interview. Men det växer med antal personer och därför är det så att vi har B-klass, champions, Krista, Cecilia, 64 netto. Och sen där borta har vi A-klass champions. Då har vi Harald och Kasper. Och vad har ni netto? 65. Så riktigt bra resultat. Ska vi börjar med B-klass champions här. Och den klassiska frågan, hur gick det här till? Ja, det är en bra fråga, men vi puttade bra och vi höll bollen i spel helt enkelt. Så det var simpel sätt. Ja. Madame, vad säger du? Ja, alltså det här är en av höjdpunkterna i mitt liv. Jag har nästan aldrig vunnit någon tävling, så det är väldigt roligt. Och vi var på bra humör, bägge två. Vi hade jättetrevliga kamrater i bollen, det gör mycket. Solen sken. Jag har aldrig sett någon sitta i väntan för resultat. Du var som ett barn på julafton alltså, som du studsar upp och ner och sen Krista tittar på skärmen. Ja, vi var. Lite skillnad. Men vinst blev det ändå. Kanonbra. Grattis. Tack. Vi lämnar över ordet till A-class champions. Hur gick det till? Vi slog bollen bra. Kasper var väldigt bra från 10 idag. Satt allting i spel hela tiden. Så det gav vi mycket. Och sen vi lägputtade bra. Vi satt ju egentligen inte några långa puttar så, utan vi stiffade varsin. Och sen hade vi inga treputtar, ingenting sånt. Så två bogeys bara. Pretty simple, så, really. Ja, precis. Det är lätt med golf om man aldrig treputtar. Ja. Aldrig missar.
Så nej, vi är väldigt nöjda med det faktiskt. Fantastiskt bra jobbat, grymt bra. Hur är det med er? Ska ni spela Scramble imorgon? Såklart. Ett nick här, men... Nej, inte jag. Nej, nej, jag ska till Borås imorgon. Okej, okay, det... men du spelar shootout på söndag va? Ja, söndag shootout, ja. Okay. Och här är du med? Ja, jag är ju här resten av veckan. Resten, som vanligt. Ja. Så vanligt. Det känns tryggt det. Ja. Ja. Det är du och jag. Ja, så det var det. Det är alltså the champions of the day i B-klass och A-klass, alltså Olka Irish Greensome. Tack ska ni ha. Ni kommer att sova gott ikväll. Yes. Gott! Ja, tack David!